Is it good? Tasty? อร่อย อร่อยมาก อร่อยมาก My all cup. My all. I love Khaosan. To go up there, so we have a special price. Yeah. Actually, it's 1,050 one person to go to the rooftop and 24th level. So right now it's about 765 baht. Yeah. Pay with the card? Yes, Visa, Master. Oh, this is Amex also. It's no problem. Dåliga de är på Amex överallt. Sånt här ställe borde verkligen ta Amex. Vi ska på Det är 220 kronor per person. Det är inte så farligt tycker jag. Security check här innan man går in. Safety. Ja. Ja. Schysst. Många snurrar. Det här är ju schysst. Vi kan ju, när vi går ner sen kan man ju ta någon bilder här. Vi fokusera på att gå upp då. Det verkar ju lugnt alltså. Jag står bara och tar som det kan. Okej. Okay. Så kan det vara lite ballt att åka hissen också. Så det kan. Så det kan. Cleaning. Cleaning in progress. Okay. Helt fritt i luften. Just. Var lite stressigt där nere, men det här var värt det.